har vi det populära märket. Här har vi Pandora, det danska smyckesmärket som passar alldeles utmärkt nu. Nu är det snart morsdag och det är konfirmation, student och till alla andra tillfällen såklart. Mycket vackra smycken i både silver och guld. Heter min moneda. Det är inte ett smycke utan det kan bli så mycket mer. Här har vi fått in ett nytt märke som heter Giorgio Fedon, italienska klockor. Ett annat märke som vi också har, det är Behring från Danmark med matchande ringar till både här och dem.